bara berätta grejer när videon börjar. Att om ni är rädda för att se skräckspel och sånt, eller våld eller någonting, så klicka bort från det här videon, för det här är ett skräckspel. Och för ni som tycker så här burka, seder och så är jobbiga eller så här stappig, just klicka bort från videon bara. Men nu hoppar vi till videon. Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt spel här på min kanal. Jag vet, det blev inte Apex. Den videon finns dock på Viltons kanal. Eller vi får se om jag lägger upp den före den här. Men det laggar ganska mycket videon. Så vi får se om den kommer upp. Men i alla fall. Idag tänkte vi spela Lunch. Eller Lunch Lady. Jag kanske uttalar det fel. Men i alla fall. Det här är ett skräckspel. Jag har aldrig spelat ett sånt förut, så ni vet. Så det kommer vara mycket skrik i videon. Hallå? Ja. Hoppas att man inte behöver ha igång först och tork. Nej, men jag hör dig, Viltan. Viltan, jag hör dig. Vi har spelat. Oh my god. Så ni vet, det här är multiplayer ni hör. Vi har Viltan och så har vi Nex med oss. Ja, nej. Oj, vilket FPS-dropp jag fick där. Jag gör så här. Först. Har ni med? Oh, jädra. Har ni med? Det ekar för mycket, men ja. Hörrni, gör så här om det är så att ni hör mig. Ja. Jag hör inte er. Vi tar en liten paus här. Nej. Jag går inte ut här. Jag vet inte om Mr. Alexander. Men... Hörrni, vi har gett till det. Vilton! Vilton! Hur känner du? Förlåt hörni, jag är så himla exalterad. Fly! Spring! Den är låst! Hej! Välkomna! Nej, för fasen! Hörde ni? Var är du? Hallå? Vilton ska ringa mig, för fasen var... Åh, det där med Viltons röst, det var äckligt. Hörrni, nu är vi tillbaka här och vi ska påbörja en ny runda här. Vi pratar via Discord nu istället. Så då kommer... Men i alla fall, nu startar vi gamet. Ja, bra, jag har rätt skin. Okej. Okay. Difficulty. Normal. Varför på normal? Det borde vara på easy. Åh, nej! Nej. Stäng av! Ja, jag ska! Men stäng av dig då, dumma lampa! Hörrni, jag måste fixa min setting så jag hör er dumla gånger. Jag ska... Push the talk. Jag sätter igång... Nu har jag sett igång push the talk. Så. Nu borde inte jag höra er två gånger. Nu ring. Hörrni, jag kommer alldeles strax. Nej, men alltså varför hör jag er två gånger? Så, nu kan vi fortsätta här. Ja, bra. Nu funkar allt. Alltså... Det här Lägg av, Viltan. Men filma inte runt. Eller jag höll på att säga filma inte runt. Men jag menar lys inte runt. Vart är du, Oliver? Men han är ju bakom oss. Han har ju svart klädsel. Vi ser henne. Det är då vi ska stänga av ficklampan. Okej. Okay. Jag var bla... Ja, okej, okay, vänta. Jag sitter här till okay. Skraj. Du sacrificar dig själv och går upp och kollar. Oh, fy fasen, den här flaggan. Alltså, jag måste stå i mitten. Men jag måste stå i mitten. Alltså, hörni. Oh, fy fasen, de här flaggorna alltså. Hörni, jag brukar inte vara särskilt rädd för skräckspel. Men vad fan... Nej. Viltan, Oliver, varför... Oj. Nex, varför tog du så här läskigt spel? Här ska jag bara... Åh, oh, fy fasen. Det är lite jag också som... Springa baklänges. Alltså, jag ser folk hela tiden. Alltså, det här är så jädra läskigt. Jag vet. Han kan springa baklänges. Kom ihåg det. Ja, vilken... Jag hör någonting! Hon är där nere. Ja, för fan så... Men vad mer? Kan man hoppa? Nej. Jo, okay, man kan hoppa lite. Vi måste fly. Lämna mig inte! Vad fan? Vi kommer... Oh my god, vi kommer dö. Stäng av ficklampan! Åh oh, fy! Kom hit! Det är någon där borta, hörni!
Vart är du? Men vill du gå tillbaka? Nej, den inte! Stäng av den för min skull så att jag svimmar här. Och han är där nere. Åh nej. Hörni, göm mig bakom här då, som Oliver, som Nexa. Men för fan, släck ficklan. Jag ser ingenting, jag ser bara mörkt. Men du har ju så låg ljusstyrka, höj upp ljusstyrkan bara på skärmen. Hur gör man det? Men du vet väl det? Du har brukar ju sänka den hela tiden. Du vet, det finns några knappar. Och kommer! Men spring! Men stäng av ficklampan, Nex. Åh, vänta. Alltså hörni. Jag kommer bli så himla rädd alltså. Stopp, gå inte runt. Viltor, ask jag hon går ner, hon såg inte oss. Jag fick panik i onödan. Nej, inte lampan. Jag tror det var hjärtattack. Var är det där borta då hörni? Ser ni, långt där borta? Ja, där ser jag något grönt. Det känns som vi ska över dit på något sätt. Vi ska hitta såna här grejer. Åh, ja, man ska nå dit. Jag tror hon kommer nu. Vill de? Stäng av lampan! Yeah. Oh, jädrar! Oj. Jag kommer tillbaka hit. Fan. Nej, jag är i blomkrukan. Hon vände sig! Så rädd. Varför kan man inte krypa? Filton, du har inget hår. Sluta. Jag vill kolla. Det är inte rätt tillfälle för att skoja nu, Alex. Jag har ju aldrig spelat skräckspel. Eller, hon gick! Nej. Det dunkar med sluta. Vänta, det är hon kvar. Den måste gå ner. Jag tror den är nere. Det är klockan. Grejen är att hon ser oss när hon är där nere. Det är där hon ser oss. Vi måste komma över till andra sidan. Vill du stäcka av för klappar när de kommer? Alltså, men det är just att det blev inte så jättebra till YouTube då när det är jättemörkt. Oh shit, jag ser inte. Backa! Hörrni, om du har en smartphone, höj till högsta ljusstyrkan. Jag vill inte. Nej, stäng av för klappar då. Nej hörni, vi kan inte sitta mer, vi måste över till andra sidan. Men, okej, vänta, jag kommer riskera mig själv. Jag är fan räddast av alla ner för skräckspel. Åh jäder! Vad fan är det där? Nej, jag har ingen aning, det låter som en predator. Åh jäder! Okej, jag kommer. Hörni, om ni har en smartphone eller dataskärm och ni vet hur man höjer styrkan, höj till max då. Förlåt, nej, jag kommer inte göra. Men det är just att det är för videon också jag vill höja ljuset. Man hör inget dunkande. Nej. Jag hör dunkande. Nej. Du menar klockan? Ja, precis. Ja. Åh fy, det var någon som sprang! Det var någon som sprang där nere. Jag skojar inte. Ha? Jag såg någon som sprang. Oh, det var du, Oliver. Alltså, oh my god. Men nej, vi måste dra iväg nu. Vänta. Okej, hon är där nere. Gå längs väggen. Oj. Nej, nu jag startar. Alltså, det här är omöjligt. Hörrni, ställ dig den här buskgrejen. Ska vi riskera våra liv att bara springa? Ska vi bara bolta? Ska vi bara bolta? Ja. 3 2 1 Nu! Okej, det tar alla 3 samtidigt! Hjälp! Viltan är död! Sluta här! Jag kom till stället! Gjorde du? Jag är kvar... Ja, vi måste gå till kafeterian och hitta nyckel för den här dörren. Hörrni, jag är kvar här borta. Ska vi gå ner igen? Är du kvar där? Jag sprang tillbaka, jag är så jädra rädd. Behöver vi gå ner? Jag vet, jag låter jättefeg, men alltså... De här alltså, spelar ju skräckspel varenda dag. Vad sa du? Åh fy fasen, alltså de här blommorna, det ser ut som att det kommer någon som ska ha jävla med en himla yxa. Åh, oh, han är på väg mot er! Jag skojar inte. Ja, han är på väg. Skydda! Nej. Jo, han var på eran gång. Alltså han kommer döda mig.
Alltså, vart är kafeterian nu då? Vem är det som går? Är det här? Ah, oh, shit! Oh. Alltså, hörru, jag vet, hörru, låter jag vet att han låter jätterädd på mig. Det är diarré. Vart ens kafeterian? Ah, han kommer ut! Oh, han kommer ut! Han kommer döda mig! Det där var vår chans. Fly, fly, fly! Vi kan hjälpa Alex. Hon såg oss. Hon såg oss. Är det en hund? Ja, just det, det är det. Vänta, jag tänder min ficklampa. Det är lite för YouTube. Eller ja, för det jag önskar. Hörrni, jag försöker ta mig iväg till Alexander. Ja, jag släcker ficklampan nu. Så vi kan... Är du redan? Och jag ser det. Jag ser det. Hur står det hur lång tid du kan leva kvar, nej. Alex? Nej. Åh, oh, nej, där nere! Eller hon, förlåt. Jag vet inte. Nere! Ja, men det är ingen fara. Åh! Oh! Vad rädda är du? Men jag är ju här på marken! Precis, jag kan inte rädda. Vänta, kom hit, Alex. Jag springer, jag sprintar. Stäng av ficklampan. Jag vet, ni ser typ ingenting, men... Men jag kan inte... Stå stilla! Alltså, jag kan inte... Jag håller in i, ja. Jag kan kolla kontroll. Launch lady kommer! Backa, backa, backa! Jag kollar kontrollerna lite snabbt. Hörrni, det här är första gången vi kör. Ja, förutom en gång innan vi spelade typ 2 minuter. Yes, medkit on... Hörrni, man måste ha ett medkit, tror jag. Ah. För det står use medkit on others. Ja, just det, okej. Okay. Vart hittar man det nu vi då? Vi måste springa till kafeterian. Vart är kafeterian nu då? Det är det jag inte vet, för jag tror att det finns ett medkit. Åh! Launch lady! Jag ser ett medkit! Jag ser ett medkit! Vart? Där nere! Ja, bra! Där! Där, på marken där nere. Ja, vänta, jag hör hennes fotsteg. Ja, jag hör dem jättetydligt. Och jag ser dig, Nex. Jag ser dig där borta. Hon är där nere. Men hörni, ser hon ni? Kommer, hon kommer! Fan. Käften, lunch lady. Jag är jätterädd just nu. Vilta, du som är van att spela skräckspel, du är typ räddast där. Eller ja, du och Max. Jag är inte jätterädd då. Nej. Oh, shit. Alltså hon stod precis framför mig. Jag såg lite av hund, Vilta. Är hon med huvudet? Men det är ju så mörkt. Hon ser väl bara... Kolla, Vilta, du smälte in. Du har ju vit tröja mot den här vita väggen. Det var därför hon inte såg dig. Jag har svart mot vägg. Nej, yes. Jag hör ett hjärta slå, Vilta. Det betyder att hon är nära. Där ser jag hon. Efter er. Alltså... Förlåt om det här är lite tråkigt att jag var lockad, men jag... Här, vi ska få se lite. Nej. Jag måste... Nej, jag vill inte. Tryck upp en fågel i truten. Jag går in i en vägg, Vilton. Så. Hon kommer! Hide. Alltså, hörni, jag måste riskera mitt liv. Där nere! Jag ska riskera det där lång tid att gå från någon sida. Hej, jag kommer gå och kolla. Vänta, lunch lady har väl aldrig en egen cirkel? Nej, hon går aldrig någon scripted gång. Vänta. Hon kommer! Oliver, du ska veta hur jag rädd jag blev där. Mm. När du såg henne? Jag såg henne. Jag är ju... Alltså, du är mer rädd än mig! Jag som gömde mig i hörnet och sen lämnade ett skräckspel som vi körde. Oj. Stod bakom en kruka hela jävla spelet. Men alltså, om jag ska helt ärlig, det här var inte jätteläskigt. Fast det blir säkert jättemycket läskigare start. Bara det att jag är lockad. Oh shit! Jag försöker skriva upp mig själv, för jag tycker... Åh, nej, men det är alltså han. Det...
Den lunch lady kommer precis vid mig. Det är då. Alltså jag tycker hon ser så himla obehaglig ut. Jag ser den, jag har gömt den bakom en blomkruka. Det är just att jag tycker lunch lady ser så himla obehaglig ut. Ja just det, den andra grejen. Eller så här. Jag tycker jumpscaren är för lång. Ja. Ja. Jag måste riskera mitt eget liv för Alexander. Tack. Vänta, hon går in i det där rummet lite då och då. Gör hon? Ja. Gå ner. Är du nere? Japp, jag är här nere. Stanna så att du inte är vid den här öppningen. Jag är vid de här blåa skåpen. Oh shit, ja. Det är lunch lady. Hörni, blåa skåpen, okej. Hörni, hörni. Nu ska vi se här. Jag måste komma till Make It. Vi säger till när hon går in i rummet. Ja, och du säger om vi är till. Hörni, tror ni att jag kan gå här? Oj, hon är där nere, släck. Okej. Okay. Hon är här nere. Hon går och grej. Alltså hörni, kan någon försöka locka upp henne? Jag tror hon skulle kasta på mig. Kan någon försöka locka upp henne för att jag... Ja, jag tror jag råkar gjort det, men ja. Kan jag gå här uppe eller här nere nu? Okay. Tror du... Nej, hon är där nere, tror jag. Hon stängde precis en dörr. Hon är precis under mig, tror jag. Nej, inte. Nej, hon är där uppe. Jag bara, jag skyddar dig då, Viktor. Ja, spring! Nej, hon kommer ner. Jagar hon dig? Nej. Hörni, jag måste riskera mitt liv för att rädda Alex. Jag är ju redan död, eller ja. Ja, men... Nej! Åh, fy fan! Jag är rädd. Enda kvar nu. Hallå? Alltså, vad hon ser obehaglig ut, alltså. Fast jag tyckte faktiskt det var... Då tyckte jag nästan Grady 3 eller scary. För jag... Eller i och för sig, jag vill bara spela här i typ 20 minuter, så det är... Ska vi restarta då bara för att... Ja, eller... Jag kan inte göra det. Jag kan byta bana. Det kanske blir roligare med en annan bana. Vi gör det. Ja. Men hörni, det här tycker jag borde bli en video. Så spelar vi in flera videor som ungefär blir 30 minuter långa. Okej, förlåt om det här är inte flera roligaste videor. Bara, ja. Så kan det bli. Men tack för att ni har tittat på den här videon. Och så kommer vi fortsätta spela in mer videor utav det här spelet. Men vi hörs Nej, jag vet inte. Vi hörs någon dag, så hej då! Hej! Vi hörs med nästa video.